God morgon och välkomna till den här presentationen av vårens svenska biopremiärer. Jag heter Pekka Heino och jag har fått förtroendet att lotsa igenom denna presentation. Vi är ett gäng som är på plats här i filmhuset på Gärdet i Stockholm. Samtliga har blivit coronatestade och samtliga har blivit godkända att närvara. En del kommer att vara här på plats fysiskt och prata om filmerna. Vi ska få se klipp eller trailer ifrån, men en del har också skickat videohälsningar som vi ska få se. Vi hoppas verkligen kunna väcka er nyfikenhet för den kommande säsongens svenska biograffilmer, och vi hoppas ju förstås att alla biografer så snart det är möjligt ska öppna igen. Jag vill ge en extra eloge till alla er som har haft öppet och naturligtvis följt råd och restriktioner under det här senaste året. Vi ska, innan vi kastar oss över filmerna, så ska vi få höra några ord från två väldigt viktiga personer i sammanhanget. Vi börjar med Svenska Filminstitutets VD. Varsågod, Anna Serner. Tack och välkomna till vårpresentationen med massor av efterlängtade filmpremiärer. Att filmen alltid spelar en stor roll för mänskligheten, det vet jag att vi är helt överens om. Men i pandemins tider med isolering så är det faktiskt en livlina från komplett galenskap. Så att jag är extra glad i år för att vi återigen kan uppvisa en sån bredd och mångfald av titlar, att det faktiskt nästan finns en film för alla. Så vad består bredden av då? Ja, vi längtar ju alla tillbaka till biografen, och familjefilmerna brukar ju alltid också ha stor framgång på biografen. Förra året så hade vi flera fina barn- och familjefilmer, och det följs upp i år, bland annat av Apstjärnan av Linda Hambeck och Sune, Uppdrag Midsommar i regi av Erland Beskow. Och så kompletteras de av förstås rafflande politiska dokumentärer som handlar om allt från rovdriften av våra skogar till Bolidens miljöskandal i Chile på 80-talet. Och så däremellan, som vanligt, olika drama. Från bröllop, begravning och dop, filmen, till Ninja Tybergs Pleasure. Pleasure, som är en av de filmer som ingår i den historiskt stora svenska medverkan i Sundance Filmfestival i år. Och där är det faktiskt också så att det roliga händer att Sundance kommer till Filmhuset. I slutet av januari så kommer Sundance Care of Filmhuset. Och det betyder att man kommer filma de Q&As med de svenska filmerna i Filmhuset och sen digitalt sända ut det till hela världens ackrediterade. Så att det sker helt enkelt möten i vårt filmhus, även fast vi inte träffas. Inte heller idag, denna Filmhusets födelsedag, 50:e födelsedag. Åh, vad vi hade velat fira det med pompa och ståt, men det får helt enkelt anstå. Så vi återkommer om det, och då hoppas jag också att vi ska kunna presentera lite nyheter i vår satsning att återföra Filmhuset till sin glansdagar, när det verkligen var en mötesplats för alla filmälskare. Men möten i filmens värld sker ju hela tiden, inte minst i våra samproduktioner. Och ni kommer få presenterat för er ett antal samproduktioner, och jag vill kanske särskilt nämna förstås Tove av Saida Bergeroth, som också inviger Göteborgs filmfestival, men även filmer av Thomas Vinterberg och Magnus von Horn. Jag måste uppehålla mig lite grann vid den rådande krisen. Under 2020 så har vi på Filminstitutet fördelat närmare 500 miljoner ut till en krisande bransch. Vi vet att vi kommer fördela minst 250 miljoner till, och vi tror att det kommer komma nya krispaket. Pengarna går till en bransch som på alla sätt försöker att överleva. Och de gör det också i stort samförstånd med alla olika aktörer i branschen, som alla kämpar för att filmens hela ekosystem ska överleva. Jag vill ta tillfället i akt att tacka alla branschorganisationer för det öppna och förtroendefulla samtalet vi har, men också alla har med varandra,
allt i ett försök att nå bästa möjliga resultat. Och biograffönstret försöker ju hålla öppet, men vi vet ju alla vikten av att publiken hittar dit. Och det är ju nästintill omöjligt just nu. Och de uteblivna biobiljettintäkterna slår direkt mot distributörer och producenter. Det är inte konstigt att flera av höstens premiärer blev inställda och uppskjutna. Och vi vet ju faktiskt inte riktigt vad som kommer hända med vårens alla premiärer. Sen hände ju också det helt oväntade i julas när biopremiären av Jönssonligan av Thomas Alfredsson blev en premiär på C-more. Och att den där har fått över miljonen tittare. Så det händer väldigt mycket spännande just nu. Men vi vet ju också att det också är en stor utmaning eftersom att affärsmodellen inte följer med in i den digitala världen. Det här kommer vara ett fokus för oss alla framåt. Inte bara i Sverige utan vi för också internationella samtal. För det är en nödvändighet både för produktionsbolagen som lider svårt av de uteblivna biljettintäkterna. Men även publiken som skulle lida svårt om filmens hela finansieringssystem faktiskt havererade. Så det händer mycket. Och under tiden så fortsätter filmarna att mot alla odds skapar filmer som berör, upprör och ger tillvaron en större mening. Vad skulle vi göra utan dem? Så välkomna till en magisk men kanske ännu mer meningsfull vårpresentation än någonsin. Tack för det, Anna Särner, och denna presentation som ni nu följer, det är ett samarbete mellan Filminstitutet och film- och tv-producenterna, och de sistnämnda representeras här och nu av Eva Hamilton. Hej allihopa. Det har ju varit ett himla konstigt år med inställda produktioner och uppskjutna biopremiärer och allt extra fix på alla arbetsplatser för att hindra den här smittan från att sprida sig med extra kostnader som följd. Pandemin har ju också visat hur beroende svensk film är av att hela infrastrukturen för finansiering, produktion och distribution, att den fungerar. För att vi ska kunna göra film i vårt lilla land. Och inte minst har den internationella finansieringen för ganska många filmer försvunnit i och med att utländska produktionsincitament har ställts in när utländska producenter varit tvungna att prioritera de egna lokala produktionerna. Vi vet att 20% av finansieringen för svensk film försvann på det här sättet under förra året. Det kan få mig att bli lite orolig för finansiering också framgent. Den är riskfylld. De som på hemmaplan så ser vi att inställda biografpremiärer har drabbat i stort sett alla aktörer. Från producenter till regionala filmcentra till distributörer till riskkapitalister. På ett sätt som är allvarligt. Men jag vill då ta tillfället i akt att tacka Kulturdepartementet och Filminstitutet för de extra stöd som har skapats och som har fördelats så lyhört, så effektivt och så snabbt. Och till alla aktörer i värdekedjan, i hela ekohjulet har ju fått ta del av de här stöden. Och det har ni gjort på ett himla bra sätt, så att, tack! Det har pratats mycket om pandemins effekter på streamingmarknaden. Vi ser hur både konsumtionsmönster och teknikskifte har påskyndats av pandemin. Inte nog med att vi har bättre tillgång till både bild och ljud hemma och att vi fått vanan att titta på film hemma. Men vi ser också att när Jönssonligan får premiär på C-more och inte på biograf som var avsikten, så är inte det sista gången det händer. Och då kommer det att få effekter. Det får effekter för biograferna som första fönster, alltså för rättigheter och avtal. Det får effekter för PRS. Det får effekter för det politiska ramverket, för maktskifte mellan olika aktörer i den här värdekedjan, för affärsmodeller. Och allt det här kommer vi att hantera på ett eller annat sätt framgent. Vi står alltså inför ett väldigt stort skifte. Samtidigt så innebär de internationella, de globala streamingtjänsternas efterfrågan på svenskt innehåll väldigt stora möjligheter och en chans för oss. Det är ju fantastiskt hur det här lilla landets innehåll, både i tv och film, är så efterfrågat på en internationell, framförallt amerikansk marknad. Men återigen, det är viktigt
trots då de här globala inköparna så är det viktigt att för att upprätthålla en långsiktig produktion, kvalitativ produktion av film och tv, att Sverige också behåller hela strukturen från manusförfattande till distribution. Och det är därför som vi inom film- och tv-producenterna är så angelägna om att fortsätta att kräva produktionsincitament för att behålla svensk produktion och svenskt filmkunnande i det här landet. Vi fortsätter att ställa krav på att Filminstitutet ska få en ökad eller en uppräkning. Grundfinansieringen där har legat fast sedan många, många år tillbaka. Vi fortsätter att jobba för att regelverket både i Sverige och EU för att värna nationell infrastruktur, att det regelverket utvecklas. Och vi fortsätter att påminna om betydelsen av att public service, SVT, behåller sitt breda uppdrag som är så avgörande för nyskapandet av svensk film och tv. Och med det här sagt så tror jag också att alla kriser innehåller ju faktiskt också en möjlighet. Och jag tror filmproduktion och tv-produktion i Sverige, det är en rätt ordentlig näring långt utanför klipprummet. Det är en näring som innebär arbetstillfällen inom transporter och hotellnätter och mat och resor och hantverk och logistik av all möjlig sort. Och det här är långt utanför storstäderna. Det är arbetstillfällen i hela Sverige och det tror jag att vi kan bidra med. Men med det här sagt så vet vi nu, hörni, att nu kommer ljuset tillbaka, snart kommer koltrasten och snart är vi alla vaccinerade. Tack!